Igår gjorde vi det. Och det känns ju såklart helt strålande att bara ha två stycken tingeling-utmaningar kvar här i då vår tomteluva. Och idag är det dag före dopparedagen, och idag har jag också slut på frågor. Ni ser idag, skriv vad ni vill. Skriv vad ni vill, Team GG. Jag skiter i, skulle jag säga, det gör jag verkligen inte. Jag bryr mig jättemycket om vad ni skriver, men det spelar ingen roll vad ni skriver. Jag har slut på frågor. Skriv en kommentar, lös 500 kommentarer. Har ni bonuspoäng till den här tävlingen? Och imorgon så ska det liksom sammanställas hur mycket det blir, och bara såhär göra det dunder, eller i alla fall se vart vi är någonstans. Och sen har ni väl några dagar på er kanske att boosta upp likes och kommentarer och sånt där. Jag tror det kan bli. Nu har jag lekt tillräckligt med och så vidare. Det är dags att dra dagens utmaning i alla fall och se lite vad vi kan landa i för någonting. Som sagt, igår blev en dunderdag, en dundersuccé. Vad har vi här då? Vi har vi ser, bam. Okej, okay, kanske kul att den inte sparas till sista dagen. Ser ni vad det står där eller? Lägst rating spelare. Vi som hade då en gårdag som såg riktigt riktigt fin ut får då en dag idag som är vedervärdig. Vi hoppar över i alla fall till FIFA och kliver rakt in i draft. Lägst spelare rating. Och vad gör vi då då? Vad hittar vi på då? Är det en 4-2-2? Det är det. Inga yttrar skit i dem. Lägg spelare. Åh, Carlos Vela där. Yay, vad kul. Ni fattar konceptet i alla fall. Vi måste ta den spelare med lägst rating i varje spelarval. Det kommer bli en riktigt sopig draft. Och det ska mycket till om man går vidare från det här. 75, vi får välja på tre stycken. Nu lär vi ju gå på McBurney bara för att han spelar i Sheffield United. Även om han har 62 i pace. Jag menar, vi kommer aldrig spela med spelare från Rangers liksom. Det kommer ju inte hända. Vi kör McBurney där. Cam, kollar vi då, vad har vi för något? Hagi kommer ju definitivt inte få. Vi har Dele Alli som nu ryktas till Everton. När den här videon släpps kanske det har dementerats. Det ska jag ju såklart inte säga någonting om, men 77 där enbart på Alario. Älskar kemin än så länge. Helt otrolig kemi än så länge, eller vad säger ni? Den är ju dunder, vi har ju dock gul kemin där, så det är alltid någonting. Depol, Körne, där är killen som har Lasse Schöne är tillbaks alltså. Lasse Schöne ger sig inte, han vill vara med i de här avsnitten. Milinkovic, Van de Beek, Everton koppling även här med klassen. Jösses vad trött det här är. Jösses vad trött det är. Biglia, alltså skojar du? Har han gått också till Karagimrik? Bra lag, bra spelare. Alltså, som sagt, går vi vidare från första rundan här så är det banne mig helt sjukt. Det här måste ju vara den svåraste av de svåra drafterna, eller? Alltså, det måste ju vara så. Kanske skönt att vi fick den idag och inte på julafton, så att vi har bra feeling inne i Kalanka sen liksom. Alltså, ni ser ju liksom, okej, det är nära där. Alaba får vi. Har faktiskt länkar då till Schultz. Det är glädjande. Det är glädjande. Oj, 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 oj. Okej, här får vi faktiskt välja Roberto eller Semedo. Då tar vi ju Semedo 100%. Bam. Länkar faktiskt till PP just nu. Det är ju inte dåligt och illa pinkat, det är inte. Kepa är sämsta målvakt tillsammans med Vargas. Kepa som inte heller länkar någonstans. Alltså, vad är det här? Ärligt talat. Fy tusingen alltså. Över till reserver i alla fall flyttar vi oss för att se lite vad vi kan få då. Diego Carlos, Canoglu, Diagn, Toko, Enkambi, Werner. Och vi måste ta Diagn. Ifrån turkiska ligan, Galatasaray. Länkar ju då till... Ja, det gör han, kolla här. Så, bam. In med honom där, bam. Och så gör vi så då, boom. The Turkish side superstars. Säger så. Nu ska vi kolla nästa. Martial, Pablo Sarabia, Davidson. Och så Bonaventura dyker upp där. Som en liten bar. Oh. Aj, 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 säger man ju på den alltså. Alltså det är så dystert det här just nu, okej. Klassen får inte spela, han har väl typ 2-star week, får ta den inte också. Vad blir det då? Lazaro blir det alltså. H&M, bam. Så det vi skulle kunna kika på här, för då har vi Lazaro där. Och så har vi Alario.
De två länkar ju också. Men det blir inget bättre liksom. Ser ni vad dyster det ser ut eller? Ser ni vad dyster det här ser ut? Martial, Torreira och så Bender. Amen. Du skämtar med mig. Bender, välkommen. Det är ju trött om något. Det är så trött så att det är helt sjukt. Kom igen då, kom igen då, kom igen då, kom igen då, kom igen då. Angel eller Pablo. Pablo som spelar i Bordeaux och Angel som spelar i Getafe. Vad gör man då? Vad gör man helt enkelt här? Vi har ingen spanska. Jo, det har vi. Vi har spanska ligan, men det är striker. Nej, mittfältare och det här är striker. Pablo, brasse. Det hjälper ju inte. Och så har vi liksom Sala, De Bruyne. Angel ser ju rätt, är han 4-star? Det är han inte, då tar vi Pablo, bam. Ni får säga vad ni vill om det. Piatti, Hulk eller Nesir, nej, vad är det här? Vad är det här? Han spelar i Perth Glory. Vänster ytter från, alltså ser ni laget vi ställer upp med just? Douglas Costa, Oscar Plano är lägst rated. Vad är det här för kille då? Så spanska ligan, då skulle vi ju ha satsat på den där strikern från Spanien ändå. Så det gjorde vi ju bort oss. Dunderhårt. Elionossi, lägst rated, det är han. Tillsammans med Baumgartlinger och Kampel. Baumgartlinger som länkar grön som CDM. Då slipper man Lasse Schöne också. Kampel som länkar Leipzig, men inte så mycket mer. Och så har vi Elionossi som... Men Baumgartlinger skulle vi kunna spela. Och Bender också. Egentligen. På någon vänster som mittback. Eller något. Vi gör så då. Bam. Spelar han där. Länkar den där. Frågan är, ska vi försöka då spela Bender eller? Alltså det är ju väldigt, väldigt trött alltså. Det är riktigt trött. Lyon, Duffy. Nej, får vi bara välja Lyon. Och så har vi en utspelare kvar. Vi har inte ens någon som kan gå framåt. Bruno Perez, Vrisalko är den enda alltså. Jajamän, vad kul vi har det. Heja på. Men Okej, vi har målvakt kvar och vi har ingen kemi till vår målvakt. Vi har ingen kemi till vår målvakt. Nu ska vi se då. Castells, Fabianski, man... Jaha. Så Mandanda där är lägst rated. Då lär vi flytta in han i mål. Skeppa ut Bender där. Kanske göra den swap-linken så. Och sen Bonaventura som egentligen är det enda decent kortet. Får bytas ut mot... För att få ihop kemin, vet ni. Mot Alario. Och sen spela in då den här killen Pablo här. Aj. Vad dystert det här är. Det är så dåligt. Det är så dåligt. Vad har vi liksom? Ni ser ju. Men det här kan vi lika gärna spela. Hur kan Lazario boosta det? Lazario boostar där alltså. Okej. Boostar han med på den sidan? Det gör han definitivt inte. Okej, så den striken där boostar. Men hade vi något mer ifrån? Så han är helt utan kemi. Varför får inte den här killen spela där istället då? Jo, för då måste vi hitta en CM här. Plus 3 med klassen och Bonaventura. Då kör vi väl Bonaventura utan kemi då ändå. Men då behöver vi inte spela Lars Bender. Då kan vi lika gärna spela Semedo. Hellre han utan kemi. Och den här swappen gör ingen skillnad, den bara drar ner ordentligt alltså. Och så Dele Alli har i alla fall 4-star. Och den här killen då, Alario har 3-star. Har vi någon striker som är roligare liksom? Det är den här killen, turkiska ligan. Vem hade vi mer ifrån turkiska ligan? Vem hade vi mer ifrån turkiska? Just det var ju Biglia, ja, som CDM. Nej, då är det ju inte värt alltså.
Och det är så pissigt dåligt den 23 december. Så jag tror inte ni anar. Och så får vi där också, Liga Noss. Bruce hökar 2-1. 3 där med Shop. Då blir det han. Och det här, Team GG, det är vårt lag den 23 december. Och vi hoppar rakt in i en match. Vad är det vi ställs mot då? Mbappé, Griezmann, Di Maria. Det är över redan innan jag har liksom börjat matchen ju. Det är över innan jag har börjat matchen. Vi har ingenting att ge det här. Men vi ska ändå göra någonting av det. Det är det som är det sjuka. Så vi har bollen. Vi har bollen. Ja då, Baumgartlinge släpper den där. Där, jag delar aldrig. Nej. Men alltså både ni och jag förstår ju att det är kört när Dele Alli är vår spelare vi måste förlita oss på plan. Då förstår ju ni också att det här är... Matheus 06 spelar in den där och Schultz pillar ut den från naven ungefär. Bam. Oh, det är Maria med en sjukklack. En konkodi Maria. Han är sugen på att göra mål här. Och det lyckas han inte med. Bam, djupledsbollarna är de vi gillar. Speciellt när våra strikers har 60 pace typ. Älskar det. Bonaventura, vilken spelare ändå. Här då, Dele Alli. Dele, nej. Nej, nu vänder det. Nej, vi kollar, vi bryter den. Baumgartlinger. Alltså, ni ser ju, det finns... Det finns ingenting som tyder på att vi ska vinna här. Dele Alli. Spelar den där, väggspelar lite då. McBurney. Liksom han borde ju heta McBurn, men det kände han inte var. Oh, McBurney. Never mind. Det fanns någonting där ändå, eller hur, hos McBurney där? Det var alla vi tillsammans som trodde att det skulle bli något, va? Oh no. Oh no! Här kommer målet. Ah, här kommer han. Han svettar in 1-0. Helt rätt av honom, Mbappé till Messi och bara mosar in den. Och Alario då? Vad gör han då? Jo, han passar McBurney. Här ska vi se, bra pass Alario. Den satt på fotsvingen du. Åh, snyggt det ser med då på 4 i kemi att du hinner i kapp Griezmann. Ah, bra där. Ja, ah, den har vi väl va? Ja, ah, bra att du blockade den där centralt ja. Snyggt, och Pablo, bra spelat. Härligt, snyggt. Alltså här märker man verkligen hur stor skillnad det är på lag och lag. Alltså det går inte att göra någonting här. Jag vet inte vad jag ska hitta på. Det är klart vi kan passa runt bollen, men vi kommer liksom ingen vart trots våra passningar. För att våra gubbar visar sig ju inte heller liksom. Dele Alli, alltså såhär, han tar sig inte förbi. För att Dele Alli ska inte vara, han ska vara sämst på en plan i draft. Är ni med på vad jag menar? Då har man någonting på G liksom. Men ser ni, han tar, oh, just det, han kanske har 2 stjärnor. 3-0 och jag tackar för mig i den här matchen. Så är det, då tänker jag inte sitta här och spela i onödan. Det tänder ju inte, då vill jag hellre öppna mina förlust 1 rewards. McBurney, du passar där, snyggt. Bra pass grabbar. Bra pass, Alario. Oh, Burnie! Burnie! Nej men va? Burnie! Vad fri han blev i mitten. Ja, det där är ju helt otroligt. Med rödad pjuxen på så gör McBurney 2-1. Vi går till halvtid med ett skott va? Med ett skott. Jajamän, ett skott, ett mål. Har vi någonting? Har vi något att ge? Har vi någonsin är snabb? 90 på plano. Genom att sätta den typ där. Och så nickar. Åh, McBurney! McBurney! Vilken hjälte det är alltså. McBurney. Vilken kung på det här spelet alltså. Ja du, Matheus eller vad du hette. Det är, du har fullt upp med 75 ratad Burnie. Åh. Åh. Oscar Plen och bortre Burnie hattrick. Burnie. Vad är det? Vänta nu, va? Kolla, han har samma skick som med han. Alltså, det är som en blandning av Jonk och mig. Det här blir McBurnie leder. Ja, det är bokstavligen McBurnie som leder här nu. Jag var deppig i första halvlek. Nu är jag övertrött. Åh, jag är så trött egentligen. Men vi... McBurnie, vilken ikon ändå. Vilken legend. Ah, det är så snyggt där av honom. Han är så otrolig på det här spelet alltså. Eller hur? Det är svårt att mäta sig med en McBurnie. Jag är... Ah, nej. Jag ska inte bli för kaxig här.
Ja, tillbaka till verkligheten, ja. Tillbaka till verkligheten. Ja. Schultz hittar in centralt, McBurney. Schultz kommer i djupet. Nej men Lazaro, du kan ju inte stanna där. Jag ser... Oh. Baumgartling. Kolla här, McBurney. Vad ska han hitta på? Han gör så där. Jag skeppar den på dig, McBurney. Får du ta emot den också? Det här är mål. Nej, vi chansar. Han hinner inte med Messi. Ah, Mandanda gör i alla fall årets snyggaste kapning. Det måste man ändå ge Mandanda där. Årets snyggaste kapning på Messi. Kolla. Dobbarna upp. Slaktar av. Ah, total offensiv på Oscar Plano. Släpper ut den till Lazaro. Du vet, alltså jag lär mig namnen as we speak. Orkar våra gubbar lagpress, eller? Kanske. Stick då, McBurney. Kolla bort det. Ho! Vad är det för galen boll? Oscar Plano! Nej, men du kan inte missa bollen. Eller bollen missade du ju inte. Men själva målet var ju inte nära. Men McBurney, du... Alltså, McBurney, helt ärligt. Du kan inte göra så där. Du får inte göra så. McBurney, det är offside. Vi har en chans här om vi är snabba. Om vi är snabba. McBurney, det hänger på dig. Det hänger på McBurney. Det hänger på McBurney just nu. Han släpper in den. Bam! Nej! Vi missar! Okej, vi har en hörna. Mandanda är uppe till och med. Ger Mandanda mål nu, då ger jag bort 12 000 FIFA points. McBurney! Det är han som är där. Det är han som är där. Ja, vi... vi gör ju en kamp av det, vilket är helt otroligt alltså. Vilken match. Vad har vi för spelarbetyg på McBurney? Han är på väg raka vägen in. Han har 10,0 för sitt hattrick. Han är på väg raka vägen in i mitt ena fotlag. Alltså, oj, oj, oj. Han är ju helt otrolig. Det är liksom, det är ju inte... Alltså, vad är det med fokusen idag? Där har vi fokusen. Vi får 0 vinster. Får vi en draftpalett? Nej, vi får 2 guldpaket. Det kan ju vara något, det vet man aldrig. Jag känner mig övertrött idag, så jag tror ni märker det på mig också. Då ska vi se då. Nej, rare, unrare. En chans kvar. En chans kvar. Annars så går vi härifrån på 0 poäng idag. Men det, alltså med den här utmaningen så tar jag ju det. Det är liksom inget. Det är inget, nej, vi får ingen rare där heller. Då blir det så här helt enkelt. Som ni ser just nu, så här ser det ut. 23 december kommer jag skriva in 0 pinnar. Men morgondagen kanske klart bjuder om någonting. Den sista utmaningen. Då också utannonserar vi hur tävlingen funkar. Där ni kan vinna FIFA points alltså. Och alla de här poängen sammanställer vi. Det är 5 poäng lika med 1000 FIFA points. Och totalen då av alla poäng blir en massiv pott med FIFA points. Som en vinnare kommer få. Som kan ha det till Team of the Year sen. Vilket är grymt. Team GG. 1000 likes. Bonuspoäng. 500 kommentarer. Och idag kan ni skriva vad ni vill. Så är det bonuspoäng. Vi görs imorgon. 0700 i alla fall. God jul på er. Hoppas ni får något roligt innan ni öppnar, eller innan ni öppnar paket, så kan ni kolla på min video och så får ni något kul sen. Ja, det blir bra. Okej, vi hörs imorgon bitti. Amen. Hej på er.